Än så länge har jag rätt lugnt. Det kommer att smälla lite grann bara. Jag bara skriva på här. Ska se. Ja, gör det. Mjuka upp dörrkarmen lite. Men vad fan all olja sprutar ifrån? Nej, det var bränsle. So good. Går det ställa den under så att vi sett ner? Ja, sätt tällen ner. Jag ska se. Nu, typ. Där. Ja, bra. Här ser ut att gått lite. Fast det andra sidan. Vad fan, det går inte. Sia så jävla hårt på sånt. 300 degrees. Inlinen ser ju fin ut då. Ta lampan då. Den här. Lampan. Bra. Ja, men nu kan man i alla fall pusta ut med det här.
Man verkar ha läkt här. Så det är en droppe på den där. Men är det... Ja, kan jag spruta från den här ute? För det är ju fint läge att starta pumparna nu när du inte har en skar på att komma. Kanske sitter bättre på svart. Det är svarte. Oj, fan vad det är. Ja, känns som att de... Det var så nära så där kan jag jättepuls. Ja, men det kan du väl göra ändå. Alltså, det har jag jättebort på ledskenorna. Kolla här då. Ja. Det är, du såg här var det en liten gugga. Fucking oxid. Nu ska vi se. Ja, de ser hel ut.